Da sehe ich, haben wir also den Zoom gefunden. Für etwas Masterpiece. Endast de heliga ord som ropt åt världarna bliven och i vars levande... Det kallas för profylaktisk mastektomi. Och det innebär att... Småningom så liksom känner man att man kan liksom acceptera att man är som man är. Liksom att jag är ingen riktig karakar.